Hallå alla Varmt välkommen till ett nytt avsnitt i Anders förråd. Ja, vad är det nu som har kommit in här till förrådet idag då? Ja, man kan nästan tro att det är någon form av antenn här som man får in p Göteborg på. Men det här är faktiskt en ryggmonterad röjsåg. Det här är en Husqvarna 535 FB. Och En sån här maskin har jag faktiskt aldrig sett innan. Jag hade ingen aning om att, att man kunde gå och bära på, på motorn på ryggen när det gäller röjsågar. Så jag fick gå ut på nätet faktiskt och titta li, lite granna. Och jag lägger en länk till en video i beskrivningen så man kan se lite hur man jobbar med den här ute i skogen. Och det funkar ju så att man tar ju på sig den här då. Precis som man drar på sig ja, en stor campingryggsäck egentligen då. Sen så har man den här över sig och sen så fäster man då Ja, handtaget här egentligen då i en klyka och så får man då en ergonomi här som man liksom verkligen kan gå på lite högre höjder ovanför axel och kroppen ner grenar och sånt. Och i fronten här så sitter det en, ja det är väl en 35 cm kanske svärd på denna med kedja då. Och ja, den här maskinen den funkar. Den startar fint och går gött. Så att det vi ska göra på den det är att den ska få sig en årlig service. Det ska bli bränslefilter. Vi ska tvätta rent luftfiltret. Och så ska vi också smacka på ny kedja och svärd. Och även ett nytt tändstift. Så att, ja den här är lite spännande. Låt oss köra igång med den. Jag tänker vi börja med luftfiltret här. Och Det är två stycken sådana här snäppgrejer här bara på kanterna så lossnar det där. Och På den här modellen så är det Skumgummifilter och du sitter här bakom som en sån här gummimuff eller man ska kalla den här. Så den här kan man bara dra rätt ut egentligen här. Sen så sitter luftfiltret fint här på baksidan. Och den här tänker jag att den tvättar vi bara upp i Sopa och lite vatten så ska vi ta sen och torka rent det här och Anolja det väldigt väldigt lätt Men sen är det ju väldigt skitigt här inne Det kan jag svårt att visa men det sitter lite smuts här nere och sånt. så här ska vi ta och blåsa rent så Jag tänker vi tar av de andra kåporna här också så får vi fritt fram sen att kunna blåsa rent maskinen jag Tänker vi börjar här med startkåpan här Och här är på starten här så sitter det ju som en sån här ja, gummislang här på egentligen Och det är för att man ska kunna när maskinen sitter på eller monterar på ryggen Ska man kunna ta handen bak så här Fånga upp den här och så startar den här bakifrån med ett litet lätt drag. Riktigt smart eh, lösning. Så. Och sen för att kunna ta bort det här tror jag så måste vi lossa även, Det sitter en skruv här precis på andra sidan här vid eh, tändstiftet här. Här kommer hela den kopan här. Ja det ser riktigt eh... Ser riktigt fint ut det här. Vad ska vi se här under då. Ja, det var varit mycket, mycket bös på den här maskinen. Men jag går ändå ut och blåser av allting här. Och så sätter jag igen här in till insuget med lite papper så kan vi göra rent här i luftfilterhuset och blåsa helt, helt rent här. Då hugger vi tändstiftet här när vi ändå är i farten. Och på den här maskinen så ska det sitta ett Champion Rcj6i. Ska vi se om jag får loss det här då. Så. Kollar lite här på det gamla stiftet här och nej, det ser helt okej okay ut. Tänstiftet är ju som motorns loggbok. Det avslöjar alltid hur maskinen mår och går. Och det ska ha en sån här man säger gyllenbrun eller marabou mjölkchokladfärg. Då är det kanon bränsleblandning. Om tänstiftet är för ljust om man säger, eller grått. Då är det att blandningen är för mager. Och är det riktigt, ju mer sotigt och svart det är här. Ja, desto fetare blandning då får maskinen. Men det här det ser helt okej okay ut. Vi ska ändå ta och byta det till ett nytt eh, fräscht. Jag väljer att sätta dit ett eh, Archer. Det här är ju Reservdelar Onlines nya sortiment för eh, skog och eh, trädgårdsprodukter. Och till den här maskinen som jag nämnde så ska det vara ett Champion RCI 6 y Det räcker att man slår på hemsidan på benämningen för Champion så kommer även de här eh, upp. Och Jag vill gärna testa de här tändstiften lite granna så att jag tänker mig att jag ska sätta i de här på ett par maskiner här framåt. Och så ska jag be ägarna att återkoppla sen under säsong och även efter säsong hur de har upplevt maskin och tändstift. Det tror jag är det bästa sättet som vi kan kolla dem på. Och ett sätt som jag alltid brukar kolla sådana här eftermarknadständstick på. Det är hur förinställda de är på elektrodavståndet. Det tycker jag säger en del. Så 0,5 mm är vanligt på sådana här små tvåtaktare. Ja, det går ju in kanon här. så att, Det är en bra start, absolut. Och första gången så drar jag alltid det här för hand. Så man inte sneddrar några gänger. Och Första gången när tändstiftet är helt nytt så drar jag det ner tills det sätter sig och sen så drar jag det max ett kvarts varv så att man klämmer ihop den här ringen som sitter där. Och När tändstiftet till exempel man tar ut det och gör det rent det ja, under säsong så räcker det bara att man skruvar dit det och så drar lite lite till så, så sitter det kanon. kan vi ta bensinfiltret här när vi är i farten. Och det här sitter ju bara med en sån här i-klika här. Så det är bara att dra upp locket här så kommer det loss. Och sen får man gå här på fiskejakt på barn. Jag använder mig utav en sån här ja, stålpinne egentligen bara här. Så får man gå här och fiska och försöka att få upp filtret. Sen kan man behöva ha lite sån här näbbtång också här på slutet så man får upp det i sista. Så där kom det upp. Det var ett envist filter det här. Det fick gärna gå på en del fiskjakt med det här. Men man får bara ha tålamod så brukar de ploppa upp till slut. Och Varför ska man då byta filtret? Det här det ser ju fräscht ut. Jo det är så att tvåtaktsoljan den klägger igen den här fina filtren här när det står över vintersäsong och annat. Vilket gör det att till slut så går bensinen, för den är ju tunnare då, då går den igenom det här då och så fastnar då tvåtaktsoljan i oljan. Vilket gör det att motorn då får en magrare blandning än vad den ska ha. Och Har man otur då att den går så pass magert så ja då kan man ju till slut så nyper ju och havererar maskinen. Så att mitt tips det är att man byter bensinfiltret efter varje säsong. Eller inför varje säsong. Det är inte många kronor så absolut det är värt att byta. Men det jag noterade här också När jag plockade upp det här. Det är att det sitter en hel del bös och sånt nere på botten här i tanken. Och lägger vi ner det nya stiftet, det nya filtret här. Ja då klaggar det ju igen här med massa bös direkt. Så att jag häller av bensinen här. Och sen så går jag ut och blåser med tryckluften ner i tanken så att vi får denna helt ren ifrån bös och mög här. Sätter en så liten klämma här för här filteren, de här filtren har alltid en förmåga att vilja sticka ner igen när man väl har fått upp dem. Sätter den så. Sen sitter den en lite, liten liten här ja, klämma på här så den drar jag bara, drar jag bara bakåt. Och sen så får man bara ta och av bensinfiltret härifrån slangen. På med det nya filtret här. Trycka det på plats. Och sen så bara skjutsa över den här lilla slangklämman här igen. Och sen så trycka ner allt det här på, sådär. Sen bara ner på bonhem filtret så blir det kanon. Sen tar vi den här i igen här och det är bara att snäppa över den där. Ska vi ta kåporna här och jag börjar med den här toppkåpan. Och den får man bara passa in här. De här två hålen som är här ska vi passa här nere sen och trycka med mot startkåpan här. Då ska vi ta startkåpan. Men innan jag monterar dit den så tänker jag att vi ska ta och smörja upp fäden lite granna och den sitter ner här. Man kan se den där, man kan fånga det precis bredvid snöret där. Så jag tar multispray. Här funkar med vad som helst. 556 eller ja, man tar vad man har helt enkelt. Och bara ger det en liten liten dusch ner där. Och sen så kan man gå lite här och dra fram och tillbaka så man fördelar ut det. Och Startkåpan här. Här nere sitter det en liten liten ja, plastgrej kan man säga. Här med en liten urgröpning i. Och den ska den här delen på startkåpan passa. För den håller tanken här på plats. Så man, man siktar in den här och sen så är det bara att montera dit alltihopa. Då ska vi anolja luftfiltret här. Och hade detta filtret varit större nu så hade jag tagit en plastpåse och hällt ner kanske en liten liten t med olja i och stått och görat runt med det så här som man fördelar ut det. Sen ta ut det på papper och så badda av Överflödet då men Det här är så pass litet att att det här slänger jag bara på Lite här på och så gör jag in det här Och här finns ju massa olika medel det finns Det finns sån här spray, sprayburk med sån här filterolja och Alla möjliga varianter. Jag kör med vanlig rak motorolja bara och så lägger jag lite lite granna här på Och sen så Bara gör jag in det här Och sen så trycker jag ut överflödet och så badar av det med lite papper bara så blir det alldeles kanon. Då ska vi ta och smacka dit eh, luftfiltret här. Och eh, det finns såna här små hål i luftfiltret. Man får liksom passa in det här så att eh, så man hittar eh, hålen rätt här. Och sen är det bara att trycka dit egentligen. Det sitter som en liten sån här eh, ja, gummifläns eller man ska säga då. Som ska lägga sig, en sån här gummiläpp. Som ska lägga sig över kanten här så är det bara att Trycka dit det sen Här kommer locket Och det är bara att trycka på plats Och sen är det bara att spänna över de här spännarna här Ska vi ta och byta svärd och kedja Och Det här är ja, alltså det är, det är jämnt slitet det är lite lite blått här uppe. Jag vet inte om kameran kan fånga det. Och det beror oftast på att se att svärdet har gått varmt. Så det här ska vi ta och byta ut. Men jag börjar med att lossa på den mutten som är här så kan vi få loss alltihopa här. Oh, gud i himmel vad skitigt det här var med bark och bös och gamla mög här. Det här får jag ta och gå ut och göra rent. Och samma sak här är i resten här av huset. Pockar av svärdet här och så går jag ut och blåser av allt det här så vi får helt rent här. Så. Nu ska vi ta och smacka på den nya kedjan och svärdet. Och här dönar jag på Archer. Och jag tycker det här är så gött när man köper sådana här kedjepaket för då följer du med både svärd och kedja i ett. Då vet man att man får allting rätt. Så att jag packar upp det här och så dönar vi på det nya. Viktigt här att det är helt rent här i oljekanalen. Det får inte vara någon bös här för då kan inte den trycka fram här till, till kedjan här och, och smörja. Och här sitter ju kedjespännaren. Och den spänner man här i framkant. Och Det jag egentligen skulle ha gjort här också egentligen. Man ska inte byta det här ringdrevet när man sätter på en ny kedja. Men jag tycker att detta ser så pass fräscht ut att det här kan absolut användas igen. Oh, ja, jag vet inte. Jag har väl ingen speciell metod när jag sätter på det här utan brukar bara försöka och eh, trockla på det här så gott det går. Sen på med här. där. Och det här är undersidan på svärdet här. Man kan ju liksom såga med den på båda håll. Men den här den markerar här att det här är under. Så att sågtänderna, fasningen, de går framåt här uppe. Jag bara låta den här muttern här. Lite lätt och sen ska vi ta och justera kedjan lite grann här i underkant. den sitter precis här i underkant. Här sitter en rak spårskruv här. Och Normalt sett så ska man ju hålla upp svärdet här för att få den rätta spänsten eftersom att det är oftast är underkanten som man sågar med. Men den här går man liksom lite från sida till sida så här. Så att Jag tror på det här svärdet är det nog inte blodnoga att man justerar den i det upprätta läget. Utan Jag tänker mig att vi spänner Sådär lagom på det här svärdet. Det tror jag blir alldeles perfekt. Jag tänker mig att vi kör ja, tills man ser nederkanten här på här Det blir kanon. Så lite lite till här bara. Ja, så, så spänner vi åt. Kedjeolja den sitter här i ovankant här i ett litet hus här framme. Och här tar jag bara och döna på lite av ja, Husqvarnas egna variant. Och Här kan man också justera mängden olja som ska gå fram med en liten justerskruv här. Så, och tryck på bubblan där. Öppna Då ska vi se. Mycket märk på Mac. Där satt den! Maskinen den startar, är bra på gasen och tomgången, ja, där ligger stabilt och fint. Så att ja, den är redo för nya utmaningar nu den här säsongen som kommer här. Yes! Nej men det här, vi får avsluta klippet kring den här specialaren Husqvarna 535 FB. Gillar du det här så ger man jättegärna en tumme upp! Kommentarer, tankar, egna erfarenheter utav den här fräcka delar de de jättegärna här nedan. Men tills nästa gång och tills vi har ett nytt objekt att meka och fixa med så säger jag stort tack för att ni har tittat och ha det riktigt gött! Ha det bra! Hej!